Här står jag och med mig har jag en av Sveriges, ja kanske världens mest kunniga överlevnadsexperter. Det är Olle Pihl, välkommen till Gröna Lund. Tack ska du ha. Ja Olle, du har seglat två varv runt jordklotet utan att kliva i land. Precis, ja. Stämmer det? Ja, och levt bara på vad havet har att erbjuda. Jajamensan. Det blev mycket fisk förstår jag. Nej, det tål inte fisk så att blev det inte. Vad blev det då? Ja, det var ju regnvatten alltså, ja, corned beef då. Corned beef? Ja, just det. Men du levde ju bara på vad havet hade att erbjuda. Hade att erbjuda, ja. Ja, det kom ju en sån här container flytande, fullt med konserver, sån här corned beef-konserver. Så det räckte hela resan kan man säga. Jaså? Ja. Ja, många faror som lurade på haven. Det ska man väl inte, det tror jag inte. Det var inte så farligt. Det var väl någon orkan så där och någon tyfon och någon tyfon och xylofon och ja, några hajar fick jag väl brotta om kulva och så slå igen några knölsälar och några brunstiga blåvalar i en del av. Ja. Och sen så blev jag beskjuten av israeliska kustartilleriet där va. Ja, smällde ganska bra där och ja, sen fick jag blindtarmsoperera mig själv med morakniven för att jag fick inflammation där. Ja, det var inte så farligt utan ja. Så att, men det är som jag säger, vet du, det biter man ihop så klarar man det, vet du. Det är som i vanliga livet om man säger. Ja, det... sen när jag kom utanför Kuala Lumpur-kusten, då kom det en stor... Jo.